Mm. Ja, kära vänner. Hjärtligt välkomna till den nya veckan. Ja, det är fantastiska tider. Det måste man säga. Utvecklingen går oerhört snabbt om man förmår uppfatta det vill säga. Annars kanske den står stilla. Det händer ingenting. Nej, fast det är inte så många kvar nu som kan säga det verkar trummas. Det mullrar. Dåft vid horisonten på något vis. Det finns ett anslag med informationen. En vittnesbörd om någonting som ska komma. Någonting farligt, någonting fasansfullt. Ja. Det är optik. Det är det. det är en bild som förmedlas. Det ska väcka en känsla. Ska skapa eftertanke. En analys av den egna känslogrunden, en värdering som ligger till grund. Vad vi upplever. Mm. En gång i tiden blev vi folk livrädda när de hörde åskan. Det var Tor och Freja som var på alltså, dåligt humör. Konstigt. Vi skriver den 11 mars 2024. Det är en ny vecka och det är dags för ett mus. Ja. Det är lite udda. Får man säga. Det får man säga. Trollen är inte så glada. Nej. De, De försöker sina gamla stigmatiseringsvarianter. Det går sådär alltså. Ja. Det går sådär. Ni ska ha det största av tack för att ni är den förändring vi vill se i vår omvärld. Mm. Ni är liksom spetsen. Ja. Ni sitter långt, långt fram i analysen här nu. Mm. Det är inte samma klimat i alla andra länder. Nej, nej. Där kommer man för att försöka dra igenom det här med Ja, filosofisk materialism som någon form av halvdassig ledstjärna. De har inget val alltså. På så vis kan vi i alla fall tacka vår ly lyckliga stjärna för att vi är så graft formaterade i det här. Så... Vi har ju haft sånt som gäldstugor och såna här fina grejer. Det där håller ju liksom inte streck när man snackar om att man är en humanitär stormakt. det här solidaritetens altare, det verkar ju vara snarare så genomfalls som det bara kan bli i Sverige. Mm, det verkar ju så, om inte annat. Det går liksom inte det här med, om man tar till exempel det här med Nordfront, den här intervjun jag gjorde en gång Jag var ju fan ja, bjuden dit som, som antinazist alltså. Var det, det Expo snabbt gjorde kopplingen att jag var nazisten, fast jag förklarar det. <laughs> Helt jättekonstigt sådär. Men det här biter inte längre nu. Den bara smäller det åt andra hållet. Trolltygen, De får börja jaga i ja, tomteskogen helt enkelt. Nissarna. Och, ja, jag vet inte. Det går inte så bra för dem i alla fall. Den här stigmatiseringsbegreppen är döda på något vis. Ni ska ha det allra största av tack för det och ni ska ha det allra, allra största tack för gåvor på Swish och på Patreon. För att ni fördjupar er på och att ni hakar på Telegramtjänsten. Det stundar fantastiska tider och ni är vad som gör de här tiderna fantastiska. Det är liksom hela grejen. Det är otroligt roligt att se alltså. Ni är fantastiska. Ja. Och det är klart att det kan inte vara så lätt att tappa alla sina illusioner som många gör nu. Nej, det var fel. Ja, det var bara så. Verkligheten var den den var. Altruism var altruism och ja, egoism var egoism. Filosofisk materialism var vad det var. Ja, filosofisk idealism, det var någonting annat. Mm, tänka sig, så det kan vara. Det är liksom absoluta termer på något vis. Antingen är det bra för alla också, eller inte bra för alla. Ja, det är konstigt. Det är ett krig vi befinner oss i. Ett informationskrig. Det handlar om informationshantering. Ja. Ni är fantastiska. Så är det bara. Tänk på det nu också. Mm. Och ha lite trygghet i att vad ni gör nu kommer att innebära väldigt mycket för väldigt många under väldigt, väldigt lång tid framgent. Och man kan ju ställa sig frågan lite grann nu här, initialt i alla fall. Vad är det som händer? Vi ska med i Nato. Vi är med i Nato idag, tror jag. flaggan hissas visst i Bryssel sägs det. Ja, vad innebär det för någonting? Ja, det är så mycket som hänger i luften. Nu verkar alla mer oroliga för vad ska hända när Donald Trump vinner valet. Om han vinner valet, om han får ställa upp i valet, kanske om man kanske ska sitta i fängelse. Det är mycket, så mycket oklara bud här. Mm. Vem är det egentligen som bestämmer i USA över militären, det här med kriget? Vem är det som är överbefälhavare? Vem är, det som är commander in chief? På anglosaxisk terminologi. Vem är det? Mm. Är det här underlivsporslin, Joe Biden? Eller? Eller är det inte han? Det var ju mycket konstiga grejer med när han skulle sväras in och så, var det inte det? Det var jättekonstiga prylar. Mm. Och, och, och om inte underlivsporslinet är, är, är Ja överbefälhavare, vem är det då som är det? då tror du? Mm. Vem kan det vara? Borde Ulf Kristersson känna till det kanske? Jag vet inte. Jag vet, men vi kommer tillbaka till det. alltså Alex Schulman skriver en jättekonstig artikel idag. Eller ja, vad ska man säga? En krönika då så där. Väldigt märkligt alltså. Mm. Ja. Det verkar på något vis märkligt. Mm. Vad är det man gör under Mariaberget egentligen? Frågar sig Martin. Det vet man ju inte riktigt. Nä. Vem är det som vet det då? Kanske ni alla inte känner till allting? Nej, det kanske de inte gör. Mm. Och de har hållit på rätt länge. Det blåser på månen sägs det ju. I alla fall i Erik Linklaters lilla barnroman där. Länkarna förstår man senare. Mm. Så är det ju. Dina och Dorinda. Mm. Guldpuman. Och så var det de där gubbarna på slutet. Va? De som grävde sig in i helvete. Överallt på hela jorden, som det sig nästan. Ja och ja, framför allt hos den hemska diktatorn Blod. Va? Jag tror det var så. Mm. Och Kunde man inte revidera sina ja, och värderingar, då började det lukta fisk i hela huset hos domare Strängberg. Vad konstigt. Ja, det kan ju möjligen bero på att de stoppade fisk bakom elementen. Jag vet inte, men ja, principen var ju densamma. Mm. Folk började hålla för näsan när de Dågdomare Strängberg var inte så rolig, han var road av sin, ja den aktning han tyckte han förtjänade i samhället. Mm. Den här bekräftelsen i en form av yttre materialism. Tryggheten kommer inte utifrån. Nej, den kommer inifrån. Därför är det viktigt modekläder, märket utanpå. Det är viktigt. Mm. Ett antal av er har ju hört av sig om det här med knullbarhet och kvinnor efter klimakteriet. Ja, vad ska man med dem till? Vad sa han den där uh, bundta ihop, och slå ihjäl dem? Nej, jag tror inte det. Då hade naturen redan omvartat den saken. Kvinnan har nog en annan roll och den, är, den rollen skulle jag vilja påstå är uh, väl underskattad. Tänk om det är så här att kvinnorna har uh, fött barn och gjort de sakerna. Mm. Faktiskt ska bli någonting helt annat i sin roll. Mm. Kanske den där kontroversen eller dilemmat vi beskrev här för ett par mysen, den artikeln i, om det var Dagens Nyheter eller Svenska kommer inte ihåg. Men tänk om det är så på något vis att man har tagit fasta på det här när man har ägnat sig åt den forna tidens folkbildning då. Kanske man har tänkt på det där, alltså att det, de här rollmodellerna som naturen har ordnat, de ska vi nog akta oss för. Ja. I rimlighetens namn är det väl så att kvinnans roll i barnuppfostringshänseende är mer påtaglig än vad mannen ser Tar man ifrån henne den rollen så tror jag inte det blir så bra. Det har inte blivit så bra heller faktiskt, tror jag. Vi har ju överlevt rätt länge. Ja, ändå. Det kanske ska förfinas något. Det kanske ska moderniseras. Göras på ett sätt som bättre passar dagens samhällesteknologiska utvecklingsklimat. Ja. Det där med sexet, ja, ja det måste väl ändå vara så. Ja, det, på något vis så är det någonting skevt det här med. Det har blivit fel, det har ju blivit snett, så det har blivit mer av det här baklänges. Det, ja, det blir någon form av dominans. Ja. Moment i men ofta då. Ja. Och, och det kan väl vara, behöver ju inte vara fel så det är ju som sagt, en del i, i naturens spel då också. Men jag vet inte, kanske jag, hjärnan, jag tror det sista som slutar fungera, hjärnan slutar ju i alla fall att fungera sent i ja, livets avveckling då. Mm. Jag tror att hjärnan kanske, det får plats mer där alltså. Den är, den är inte utnyttjad till max. Nej, inte på något håll nästan. Mm. Alla kan nog förbättras någonting i alla fall. Det tror jag. Mm. Faktiskt. Och det finns mycket i det här som är värt att ta fasta på. Men idag har vi en hel del att prata om faktiskt. Ja, och ja, statsministern, vad är han för någonting? Är han statsminister överhuvudtaget? Det är konstig konstellation det här, blir det överenskommelsen och Sverigedemokraterna och Jimmy går ut och säger att han vill bli statsminister. Ja. Men ska man allvarligt tala, ska allvarligt talat fråga sig, man kanske inte ställer sig frågan så här. Är, är det på allvar någon som tror att Jimmy upplever att han har de, ja, den intellektuella, disp intellektuella dispositionen som krävs för att leda ett land? Känns han, om vi ska ta då ett antal andra, vi kan ta Recep Tayyip Erdogan, vi kan ta Xi Jinping, vi kan ta Vladimir Putin. Eller vi kan kanske framförallt allt ha Donald Trump. Känns Jim som en... Uh, han ska springa i knätoffsarna alltså. Är det någon som på allvar tror att någon av de andra skulle springa i knätoffsar Av aktning av, av omgivningen skulle man nog kunna tänka att de klär sig som etiketten bjuder eller konvenansen bjuder. Uh. Eller i det fallet, protokollet. mm, mm. Uppförandekoden alltså. Det där är konstigt. Mm. Ja, jag vet inte hur det är det där egentligen. Man kan ju bara tänka sig att det kan vara på alla möjliga konstiga vis. Eller kanske det kan bara vara på ett vis. Ja. Och han vet nog om det där med, med, med om Biden inte är kommande Chief. Alltså det lär ju visa sig i de här krigssammanhangen som nu spelas upp. Ja, vad händer om det blir skarpt läge då? Det går av en sån falsk historia, alltså ett skärvent. event. Mm. Och det krävs alltså att den amerikanska överbefälhavaren agerar. Ja, ja då om inte för. så lär det krypa fram oavsett vad som händer i övrigt. Mm. Så är det också. Det är ju lite konstigt kanske. Mm. Ja. Och man kan ställa sig frågan också om Biden är resident bara då. Hur blir det då med Nato medlemskapet? Och Kristersson var inbjuden alldeles särskilt över yber, speciellt alltså. Ja. Och han fick vara med doktor Gill. Mm. Ni är bra på att kriga, sa Biden. Vad mm. konstigt sagt. Jag vet inte vad han menar riktigt faktiskt. Nej, nej. Äh. Och ja, Boris Johnson han vet ju hur man ska spela för att vinna och nu har han åkt till Venezuela i februari där och, och, och liksom ska hota att eh, Nicolas Maduro att han måste omfamna demokratin och stödja Ukraina. Maduro är ju krånglig typ, han verkar göra lite som han vill och det verkar ju aldrig gå i en väg i alla fall. Nej, det verkar inte göra. nej, Nej. Och Det här gjorde han i hemlighet i London då, därför, det var därför han blev fotograferad. Nämligen. Ja, det är ju konstigt. Alltså, det här, Times som rapporterar också, en hemlig, hemlig tidning. Alltså. Ja. Och han pratar om Ukraina-krisen och, och normaliserar relationerna med Storbritannien som Ja, fortfarande ifrågasätter legitimiteten i Maduros administration. Där. Det, menar, han är så smart ju, Boris Johnson. Han gör så smidiga grejer. Eller är det vad han gör egentligen? Ja, jag vet inte. Och tänk att Donald Trump sa att han visst, Boris vet hur man gör för att vinna, konstigt i uttryck när han gör så klumpiga saker. mm Tror man att man ska vinna om man gör så där? Mm. Fast förlora kan ju vara att vinna. Mm. Han kanske är hållfast i själen, vem vet. Han kan kanske lite om filosofi och sådana där grejer. Mm. Han kanske av kan flera språk. Han kanske kan sedelärande sagor. Gamla sådana. Grekiska modeller. Mm. Inte den som någon som heter Wallenberg har översatt. Nej, nej, nej. Han har nog någon annan översättning. Andra betydelser. Förändrad innebörd. Mm. Förändrad värdeladdning. Mm. Så kan det nog vara. Men man vet ju inte. Vad vet man egentligen? Det är ju svårt alltså. Ja. Mm. Och han har en röd väska. Ja. Mm. Det är konstigt. Mm. och Man ställer sig då frågan internationellt nu om det är sannolikt att USA drar sig tillbaka från Nato. och om Europas länder måste ju förbereda sig för det här scenariot. Och om nu USA lämnar Atlantpakten alltså och Donald Trump då. Ja, kommer till makten. Mm. Och det här talar då anonyma diplomater om för Telegraph då. Ja. ja, det vet man ju inte liksom. Vad tror vi egentligen om det där? Alltså. Ja, och, och man pekar ut då att han. Ja, det är bekymmersamt med de här äh, kommentarerna då och, och, och ingen vet vad han kommer göra. när... Nej, men han, kan, han har ju sagt någonting om Make America Great. till och med att den amerikanska befolkningen går före alla de här överstatliga historierna. Mm. Konstigt. Och det har ju varit ett jävla gytter det där i Europa under väldigt lång tid. Om vi säger från mitten på 1600-talet. där. Eller Man kanske säga så här att Eh, från nationalstaternas födelse 1648, där i Västfalska freden. Mm, och innan där, då var det ju 30-åriga kriget. då Just det, mm. det var ju det. Ja. Konstigt. Och sen tog det, då, då är Axel i farten där och den här nationalstaternas födelse innebar ju på något vis också att eh, Sverige var i stormakt då. Mm. Stormaktstiden. Mm. De fick ju, ju så fina förvaltningar allihopa. Mm. Och sen tog det bara 20 år ungefär till 1668. Så dök den första centralbanken upp. Mm. Vad konstigt. En förlaga för de andra. Så lustigt. Det var inte Fed alltså, som var först. Nej, det var inte det. Men nu får amerikanerna tro. Och så måste det vara. Du kan inte begära att de ska sätta in i Europas historia, även om så att säga på människorna i USA eller befolkningen i USA i någon mån härstammar ifrån USA. I det fall de inte är från andra kontinenter och dit det Urbefolkningen, indianerna, de är ju inte är i någon större majoritet längre. Mm. Konstigt. Trots då familjen Hedenhös eh, genomarbetade plan för att kolonialisera det där. Mm. Ja och eh, ja, och Donald Trump han klagar ju på att de här NATO-medlemmarna ja, har ett överberoende av USA eller Amerika. Då. Och, och Hur ska Europas stater göra i det här egentligen? Och vad är, varför då? Vad är det det här går ut på? Det känns ju som att det här om man ser det just över att det håller på så långt bakåt i tiden då, då kan man ju nästan, nåt, nästan känna ett intryck av att har inte det här alltid bara gått ut på att ja, sno sig ryska naturresurser? Har inte det varit hela temat? Av alla krig. För det har ju lustigt nog varit lite Ryssland inblandat i det där och sen har det ju varit en antal friskusar då som var ibland inte det minsta antalet är från Sverige alltså, som har varit lägga bakom olika varianter där. Är det ren, ti, rena tillfälligheter tror jag? Eller är det inte det? Ja, ja man vet ju inte. NATO-länderna måste eh, ta mera så att säga, ledningen för Europas säkerhet och om USA drar sig ur då blir det liksom ett jätteglapp glapp då. Alltså, det finns inga resurser alls i princip. De är ju, står ju för eh, lejonparten av allting. Alltså. Och man förvånar sig alltså, då, man, man, ja, det, vi kommer tillbaka till det, då, att det här med att... Eh, ja, då kommer det inte att fungera. Det är ju väldigt konstigt. Och, och varför skulle USA? Ja. Och den svenska historien verkar ju liksom lite haltande, om man uttrycker det, eller milt uttryckt. Dick kan gör sina försök, Harrison, alltså trycker Dickie. Ja. Och, och jag vet inte. Välkommen in i alliansen. Det här är en riktigt lång artikel i Dagens Nyheter idag av en Eva Stenberg. Så vi ska inte ta det. Vi ska ha nu bara. Och ja, välkommen in i alliansen. Här finns utpressare, belackare och länder som sträcker ut händerna till Ryssland och Kina, men också mäktiga vänner som är beredda att förändra sin politik och göra flygplansaffärer för Sveriges skull. Vi måste samarbeta med dem alla. Jaha. Ja, ja. Och, och sen den vanliga harangen då, det stora ryska anfallet. Det, det är lite olika det här, vad är det är för någonting egentligen som har hänt här nu, men, men det, det ser ju inte ut som något sånt där äh, reguljärt äh, ja, invasionsföretag. Det har inga likheter alls med det. Det verkar ju, verkar ju helt enkelt jättekonstigt och jag förstår inte varför inte militärstrategerna säger till i den meningen. Det är ju också väldigt märkligt. Tycker ni inte det? Mm. Men det verkar ju vara så att det är ju ett gäng tv-stjärnor alltså. Ja... Det var det verkar inte vara liksom de tilltänkta cheferna för operativa insatsledningen tidigare. då. Mm. Nej, det verkar inte vara det. Nej, nej, ja, man kan ju undra egentligen. Undrar om inte den här Claesson känner den här gamla. öbenhederstätt ja. jag ja, för mig. Att så borde det kunna vara på något vis. Mm. Mm. Ja. Och ja. NATO har många gånger större militära styrkor och ekonomiska resurser än Ryssland så uppgiften är långt ifrån omöjlig men på senare tid har NATOs enighet och handlingskraft försvagats. Alliansen står inför vägval som kan forma om eller rentav spräcka den 75-åriga alliansen och där Sverige måste välja sida och då har man lite olika vägskäl här alltså. Eh, ja, Ukraina har brist på allting överhuvudtaget alltså och Ryssland går framåt när de har lust. och, ja, och, och De är på väg att ställa hela ekonomin på krigsfot och ja, får stöd av Nordkorea och Iran med vapen och ammunition medan det västliga stödet till Ukraina har försenats. Jag tror att de har en strategisk partner också som de håller dem om ryggen i det här. Tror inte det? Är. det är inte så. Och sen har ju Turkiet det där, det är ju konstigt det här med de S-400-system, det är ju jättemärkligt. Mm. Ah. Och Orbán sitter och åker till USA och träffar Donald Trump. ja ah, Det är också konstigt. USA har tidigare stått för ungefär hälften av allt stöd till Ukraina, men nu börjar det därifrån att sina då, och man ifrågasätter det här. rimligheten i det här alltså. Och Ja, ja det, stöd till länder långt bort ses inte som någon valvinnare bland Donald Trumps republikaner. är det tror fan det alltså. Och det ökar pressen på Europa och EU och Nato-länderna. Alltså i, I princip behöver de fördubbla stödet, men det skenar på något vis och då säger då på Jonsson också, att han är minst två och halv procent måste vi ha. Ja. Och då ska vi dessutom dubbla stödet till Ukraina som redan är det största. För det börjar bli dyrt det här nu. Plånboken, plånboken. Mm. Mm. Undrar om det spelar någon roll det med Bank of Japan i det läget. Alltså, japanska centralbanker kan ha någon betydelse. Mm. Har inte de en rätt uh, luftig balansräkning? Jag tror det. Mm. det innehåller någonting. Vad innehåller den för någonting? Då? Mm, typ 80 av allt som finns på börsen eller så där. Mm. Det är till att köpa då alltså för att inte kurserna ska rasa. Mm. Eller sälja amerikanska statsobligationer till. Baka till USA kanske. För Fed måste nog rädda det annars blir det ett jävla väsen över hela linjen. Mm. Japan ja krog man var där, var han inte det? Mm. Novellpristagaren alltså. Mm. just det, det, var han, ja. Han låg väl bakom det här, Benomics, tror jag. Finns så, Abe AB. mm. just det, det gjorde han, ja. Ja, det där var ju lite skumt, alltså. Han, han, vår morfar var inte han i farten då, på någon sån här speciell avdelning och gjorde forskning och experiment på människor, gjorde inte det? Tänk att det verkar hänga ihop ända dit bak. Det är väl märkligt. Mm. Ja, april 39. Sverige sålde ju Sverige tungvatten både till Tyskland och Japan. Ja, vad konstigt. Det, är ingen sån. det känns som Italien ligger i ropet. Mm. Ja, man vet ju inte faktiskt. Ja, och <hör> Frankrikes president Macronen där. Nu börjar det flaggas för att den här madamen som man har haft som lärare inte är någon madam, han är mer en monsieur. Mm. Jag vet inte hur det är med det där. Det är ju jättekonstigt. Varför har de mörkat det för om det är så? Det verkar ju bara dumt. Det kommer ju fram förr eller senare. Ja, nu är det senare. Mm. Jo, vi får se om det kommer fram då om det är så. Det är ju konstigt. Det vet vi ju inte. Mm. Men om det är så så har de valt att inte tala om det. Och har de ljugit om det kan de säkert ljuga om något annat. För det verkar ju mest dumt eller riggat. Vilket kan det vara? Det vet vi ju inte, men vi kan ju ana. Vi kan ju ana. Och ett Ja, han, han utesluter ju inte då att han ska skicka soldater till Ukraina. Han kanske ska skicka, skicka frun då, Jag att hon är 70, kanske lite gammal. Ja, du skulle kunna dra in Nato i kriget i alla fall. och, och Sveriges statsminister och flera andra NATO-ledare avvisade snabbt idén men det är inte säkert att sista ordet är sagt. NATO-länderna har gjort och gett saker som man i början av kriget sa var otänkbara. Ja, och om vi är med nu i Nato då är det fritt fram att ge bort eh, JAS. Mm. Och det kan vara bra, ger vi bort till oss, för då kan de bekämpa de här hemska glidbomberna som, som Ryssland börjar slänga omkring sig nu. Hur som helst. Mm. Ja, då kommer vi också tillbaka till. Konstigt. Ett segrande i Ryssland skulle innebära ett ökat hot mot alliansen. Det vore ja, ett stort misslyckande för Nato om Ukraina Ja, som kan få medlemsländer och medborgare att undra om alliansen inte är hjärndöd trots allt. Det här är Dagens Nyheter alltså. Ja, det är ju konstigt. Mm. Det var ju Makaronen som sa det från början, att det är helt, eller för fyra år sedan. Då, eller om det var han kanske, den föregångaren. Mm. Jag vet ju inte det. Men det var någon president som sa det i för fall. Ja. Och vad kommer Donald Trump att göra med Nato om han blir president? Alltså? Och, och, ja, han har ju sagt då att Ryssland kan göra vad fan de vill med Natos europeiska allierade om de inte betalar tillräckligt mycket för sitt försvar. Och, och Det sänder ju naturligtvis chockvåg genom hela alliansen. Och vinner Donald Trump i valet i november kommer han att vara USAs president och det till den eh, 22 januari 2029. Nu har han ju eh, inte varit president på ett antal år då, som det är nu. Men frågan är ju det här med överbefälhaveriet. Om det är Biden som är det. Och det är ju en viktig fråga i det här. Mm. Ja, får vi, det kan ju vara så att han kommenderar militären helt enkelt. Men det är ju det där med militärs roll i det här sammanhanget. Vems vem svär militär, militär trohetseden till egentligen eller mot? Mm. Ja, när det gäller Mar marinkåren då, alltså, mm. då, marin alltså, då, då är det ju då till överbefälhavaren, men det gäller inte de reguljära förbanden i övrigt. Nej, då är det inte konstitutionen och då måste man minnas det. Sa uh -huh. inte han den här som Cornelia intervjuade, som vi ska väl intervjua intervjuade igen här. Som, det, var, det kom en lång artikel här i, i söndags då, eller om det var i lördags med honom så alla möjliga konstiga saker. Alltså det till en massa saker om Wallenberg och pedofiler och, och sånt där. Ja. Och det vet han nog inte ens om det här med Epstein. Och... Ja. Men det får han säkert veta idag tror jag. Cornelia kommer säkert ihåg det. Ja. Mm. Det är flitens lampa nu alltså som gäller för alla. Mm. Och ja, det, han har ju lovat att det ska bli fred då säger han, i alla fall Donald Trump, på mindre än 24 timmar. Och ja, under den här perioden befarar flera europeiska nationer att Ryssland skulle kunna anfalla ett medlemsland om Vladimir Putins stat går från sitt anfall mot Ukraina. Mm. Ja, det beror väl lite på. Det där med avnazifiering är viktigt och, och om nu Sverige kanske historiskt sett har bidragit ganska mycket till de här Mm. Ja, man vet ju inte riktigt. Ja, det är långsökt att tro att det här uh, scareventet ska komma från amerikansk sida. Det kan ju snarare vara så att det kommer någon form av scarevent och sen så blir vi jättenervösa och skriker hjälp, hjälp, hjälp. Och så kommer kanske underlivsforskningen och då kommer. Då, men det kan man tänka sig. Då kan det ju vara så att eh, vi har ju många avtal och grejer också, bilaterala avtal. Då kan man tänka sig att det kan väl underlivsmedlet föreslå då, eller någon annan. Ja, Christopher Miller till exempel, eller så. Kan ju kanske bestämma att det är avtalat så. Mm. Konstigt. Mm. Ja, John Bolton, han med hemliga informationen på fel sida om blocket när han möter pressen eh, och mustaschen, alltså en tidigare säkerhetsrådgivaren till Donald Trump, då har upprepade gånger varnat för att hans tidigare chef kommer att ta USA ur den här alliansen. Mm. Ja. ja. Det är ju det där med den här ryska farligheten, den kinesiska farligheten. är du som galen diktator och, och så vidare. Och ska vi inte. Mm. Det är konstigt det här. Det måste alltid finnas en yttre mm Ja, parlamentariker i USA har motverka det här genom en speciell lag som kräver den NATO-positiva senatens medgivande. Det är oklart om den räcker. Trump har trotsat lagar förut och restprocess rättsprocess för att reda ut saken tar flera år alltså. Ja, och det där med, med Ja. Det är många sådana här grejer som verkar lite tveksamt helt plötsligt. Glädjen är liksom inte riktigt beständig. Nu kommer liksom eftertankens kranka blekhet ikapp. Nu är det dags att fundera. Vad innebär det här nu då? Ja, oh. tänk om de säger så här att nej, men Sverige får nog betala för den här kostnaden om vi ska hjälpa till med det här. Mm. Ordentligt alltså. Mm. Vad ska Sverige göra då? då? Betala? Mm. Säger man så här men alla svenska medborgare får betala så här mycket och betalar man inte det här då får man jobba i saltgruvorna eller vad som helst. Det är olika sätt. Mm. Konstigt. Ja. Och enligt nato på paragraf 5, där så, så är ett angrepp, något av NATO-länderna betraktas som ett väpnat angrepp mot alla en för alla, alla för en. Alltså. Om Ukraina tas in i alliansen skulle det betyda att alla NATO-länder dras direkt in i kriget och det, det går ju inte folk med på. Och ja, det här med Ukrainas roll. Vad är Ukraina för någonting? Är det en misslyckad stat eller är det en fungerande stat? Mm. Hur var det egentligen med allt det här? Ja. Och hur snabbt kan NATO-länderna rusta upp sina försvar egentligen? Ja. Går det fort det där? Går krigsindustrin snabbt framåt? Ja. ja det spelar ju egentligen inte så mycket roll med, för det är nog så att den här krigs, de här krigsindustrierna, alltså de är lite sådär, mm, fast hållna kanske. Inte fast hållna, men jo, kanske det. Ja, ungefär som Ericsson där Det var nog inte så att man upptäckte att Eriksson hade kontrollen på hela telekominfrastrukturen. Det, så upptäckte man det och sen så. Ja. Ja, till och med carl henrik Svanberg sitter och säger det i lördags på var Vilken dag det nu var, ja, lördags tror jag. eller fredags kanske. Ja. Det är märkligt. Mm. Ja. Märkligt, märkligt. Men hur kan det bli så här fel med liksom allting? Är det planerat? jag tror? Ja. Det där är ju väldigt märkligt alltså. Mm. Eh, så väljer man att satsa hårt militärt alltså, så väntar nästa problem. Det måste finnas något att köpa. Alltså. Och vapensmedjorna går utanför för kapacitetsmässigt räcker det inte det här till. Alltså. Ja, då krävs det ännu större uppoffringar för att bygga ut vapenindustrin. Ja. Och det ska ju gynna de ja, enskilda parter som driver och förfogar över den här vapen. Den är, ju inte eh, no den är inte lojalitetsbunden till något land eller? Nej, bara det är ju konstigt. Så har de visst inte i Ryssland tror jag. Nej. Inte sina Kina heller. Konstigt som fan, är det inte det? Ja. Mm. Och det här med kärnvapen. Och ska vi satsa på kärnvapen? Nu har vi satsat väldigt mycket på kärnforskning i alla fall. Ja. Det där är ju märkligt. Det är jättemärkligt alltså. Var inte Wallenbergs tidigt ute där med norsk hydro och Birkeland? Liksom en liten stund före. Jag tror det. Ja, det kanske var så att han redan hade, eller man redan hade. Jag har massa kunskaper så där och, och, och men det där kunde de inte hålla på och forska med här hemma. Så det här är konstigt alltså. Mm. Ja. Och, och vilket spel alltså. Mm. Det måste man säga alltså. Mm. Och det här är lite konstigt det här med Alex Schulman alltså. Jag såg Ulf Kristerssons vansinniga leende och jag skämdes. Låter inte det märkligt? Det tycker jag. Men, men det blir lite klart om man kanske ställer frågan så här. då. Det, för det blev ju riktigt speciellt nu. alltså eh, Vad var det för dokument som Magdalena Andersson skrev på, Alltså som Alice Schulman beskriver? Va? Eh, ja, vad var det för viktigt datadokument? Jag vet inte faktiskt heller. Och, och då måste hon väl ändå ha varit någon form av statsminister vid det tillfället? Jag vet inte. Eller var hon inte det kanske? Mm. Men det kanske var någon. Men, och om det var någon form av sån här krigskabinett eller krigsdelegation så finns ju möjligheten. Det vet vi ju inte någonting om. Det var ju konstigt. Det var ju val där. Ja. Tidöverenskommelsen och Sverigedemokraterna. Vad mm. kan ha gjort det där innan kanske då? Redan då alltså. Ja, hon var ju ombord på den här Kearsarge, var det inte det? Just det, var det ja. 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 Och, och man måste väl ställa sig frågan, kan det, kan det här dokumentet då som man, man pratar om, kan det vara kopplat till de här sista raderna i den här krönikan som kommer nu? Ja, det kan man ju undra. Är det verkligen Joe Biden eh, Commander in chief? Och vad är i så fall Ulf Kristersson? Det kan man ju ställa sig frågan. Kanske. Mm. Hur är det med den här amerikanska då, krigslagstiftningen? Hur är det med det här avtalet? Mm. DCA avtalet. Mm. Hur är det med det? Liksom? Ja. Hur är det med den här paragrafen 74? Mm. Ja. Nu är det i alla fall klart Europa Nu kommer vargen och då kommer varje dödarna hit. Då. Eller björndödarna kanske man ska säga. Eller kanske inte är några björndödare. Kanske är så att de redan kommer överens då. Örnar och björnar. Ja. Mm. Det kan ju vara så också. Det tänker man ju inte på. Det kan ju vara koordinerat. Ja, kanske som på en bild. Det vet man ju inte riktigt. Nej. Varför är svenska politiker så pinsamma, säger Alex Hormann, som numera är skäligen misstänkt för att veta det, helt enkelt. När NATO-inträdet var klart kändes Magdalena Andersson så utanför att hon bestämde sig för att leka statsminister. Hon höll ett eget litet tal till nationen, ett skuggtal till vår riktiga statsministerstal kan man väl säga. Fast det här sänds på Youtube och inte på Sveriges Television. Gravallvarlig blick Sverige-nål på bröstet och blågula fanor i bakgrunden. Hon började talet med att tilltala lyssnarna Sverige! Och På Instagram la hon ut en, hel, eller en text där hon statsmannamässigt berättade att Sverige nu är ett säkrare land. Hon var som en liten eh, låtsas-statsminister i en låtsasvärld. Det lustigaste var bilden hon lade ut och, där hon satt och signerade dokument. och jag, kan inte ana vad, vad, vad det var för NATO-relaterat dokument. Hon sitter ju inte i någon regering. Ja, vad kan man, Ja, nej, jättekonstigt. Hon skrev kanske på ett eget litet NATO-dokument. Ja, Magdalena Andersson, gods, jag Magdalena Andersson godkänner härmed att Sverige går med i NATO. Vilken konstig passage, eller hur? Jättekonstigt. Det var kanske rart, kanske mänskligt, men Ingenting av de här små pinsamheterna från Andersson går upp mot vad man tvingas stå ut med om man följt Ulf Kristersson under den senaste veckan. Sista stegen in i NATO blev helt enkelt för överväldigande för Ulf och eh, jag kan knappt skriva om det. Så generande är några av sakerna jag har fått bevittna. Varför kan inte svenska politiker någon enda gång vara lite coola? Så fort de hamnar ute i den stora världen så blir det bara så underdåniga, så fåniga. Nej, nej, det här ville inte Kristersson missa. Han ville signera själv. Detta är seden. Utrikesministern i det inträdande NATO-landet träffar som ett sista steg USAs utrikesminister för att signera och överräcka anslutningsinstrumentet. Det är alltså en ceremoniell sak, alltså enligt protokollet, alltså, som sker mellan utrikesministrarna. När Finland gick med i Nato var det utrikesministern Pekka Haavisto som träffade USAs utrikesminister Antony Blinken. Men inte när det gäller Sverige. Nej, nej. Det här ville Kristersson inte missa. Han ville signera själv. Han tog med sig hustrun och drog med, drog med, drog med regeringsplanet till Washington. Och Där stod han sen med instrumentet och signerade och lämnade över till stackars Tobias Billström. Ja, han fick stå och applådera hysteriskt bredvid och Blinken tog emot dokumentet. Och Kristersson var så överlycklig att han själv började applådera och sin egen historiska gest. Och, och så fotostund och då låg vår statsminister på ett sätt jag inte sett honom le förut. Ett saligt glitter i ögonen, ett leende som mer gick mot grimas. Närmaste avståndet mellan mungiporna var runt statsministerns nacke och om ni förstår, han var så obeskrivet, obeskrivet lycklig där han stod. Ja, sen var Kristersson bjuden till kongressen för att lyssna på Joe Bidens tal till nationen och då fick han ju stå bredvid Dr. Gill alltså, ja. och, och redan tidigare i ett uppmärksamma Biden publiken på att Kristersson var i salongen. Och alla applåderade statsministern och Kristersson reste sig. Och där var det igen, det där vansinniga leendet. Det var inte en vuxen man som stod där och tog emot jublet. Det var ett barn, ett väldigt lyckligt barn. Eh, varför kan våra politiker inte vara coolare än så här? Varför inte försöka agera lite värdigt? Men det finns annat med Kristerssons underdåniga svassande som inte bara är fånigt utan kanske också problematiskt på riktigt. Under 110 minuter satt Kristersson på plats i kongressen och varje gång Biden uttryckte sig kraftfullt reste sig statsministern och applåderade. Den amerikanska valrörelsen har startat och Biden pratade till allra största del om inrikespolitiska frågor. Kristersson jublade ändå. Han skrattade och applåderade och log och förstod att eh, väl, glädjeruset aldrig riktigt att han därmed eh, blev liksom Bidens kampanjrekvisita. Den allvarliga frågan när Kristersson applåderar Biden och därmed på sätt och vis tar ställning i ett amerikanskt val. Vad händer då med vår position och vår relation till USA ifall det andra laget vinner i det amerikanska valet i höst? Det kan man ju fråga sig. Det är väldigt konstigt här. Ja. Det är konstigt, konstigt, konstigt alltså. Ja. Ja, märkligt. När han var president, Donald Trump då, så åkte han aldrig till Sverige. Han åkte runt alla andra. Mm. Men när han blev president då, svenska etablissemanget där. Mm. Ja. ja. Hade han kommit hit? Hur skulle Aftonbladet och Anders Lindberg förhålla sig till det? Tror ni? Ja, det, det hade inte blivit bra teater alltså. Det hade inte gått bra. Nej, inte då. Det hade liksom aldrig fungerat. Det hade blivit konstigt helt enkelt. Mm. Det hade det blivit. Helt säkert. Och ja, det är ju lite sådär Tord Strömgren skriver alltså. Så jävla bra skrivet av Alex Schulman. Jag tror aldrig du skulle säga det om honom, men det är mycket bra det där. Alltså. Ja, och sen kan det ju vara som Thomas Zetterlund skriver, alltså att inte ett ord i den här texten han skriver själv. Det låter jag vara osagt alltså. Det låter jag som sagt vara osagt, för jag tycker nog ändå det här med lilla Ja, hon är väl inte någon jävla fröken, men hon. Zytomierska där alltså. Vet inte riktigt hur det där är slaget och paketerat. Nej, vet inte. Det kan man fan fråga sig alltså. Mm. Ja. Ja, konstigt alltså. Kristersson är sjukligt orolig, och lycklig för att spelet närmar sig slutet. Accepterar sitt nederlag. Mår han dåligt alltså? Där står han i kongressen och lyssnar och är, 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 ja, är. Kraftigt i. effekt, alltså kraftig effekt. Ja. Och, och men att han alltid har varit bra? nej det har han inte varit. Och Madame Alfredsson tycker det här. Alltså. Ja, jag vet inte. Det har alla, alla har sina brister. Det har även familjen man kan vi säga. Mm. Men, men det är klart, att nu, nu har han på senare tid rest sig ordentligt och det, det är väl det som gills egentligen, om man gör det eller inte. Och, och det visar sig nu att, att det här med... Ja, det ska bli utredningar om covidvaccinerna och håller på där. Och det här är ju väldigt, väldigt konstigt. Mm. Och, och det är tvärnit då när man liksom försöker få olika instanser och svara tydligen. Jättemärkligt. Hur kan det här komma sig? Mm. Ja, faktiskt. Och ja, jag vet inte. Det här med, med att deras straff, liksom. Jag, jag, vad är det som är viktigt med den här omvälvning så kommer det att människor får straff, alltså är det det viktiga. Och spelar egentligen inte så stor roll vad som kommer sen och hur det ska exekveras alltså. Jag tror att man tjänar lite på liksom att försöka vara en bra vinnare. Mm. Ja, det är som sagt bara en sak som är värre än dåliga förlorare, det är dåliga vinnare. Mm det liksom, eller, eller ska man göra sådana de här, ä, Expo, här gänget och det här gänget? När de kliver mig med, med det där med ä, SMR då. Mm. Och, och anför någonting i stil med vi ska ändå arkebusera alla som tycker så där och det är vi som bestämmer vilka som tycker vad alltså. Jag tror inte det blir så jävla bra alltså, på sikt. Jag tror att det kan väcka rätt mycket ont blod och kanske komma surt efter med tiden. Jag kan nästan garantera att det är bara så det är helt enkelt. Och som sagt, ja, i, i det här fallet så ser jag då att det inte är jättemånga som är så Ja... kalla artiga med korten här kroppen. Nu blöder det ut liksom och det, det är liksom ingen bra grej alltså. Äh. Det är ingen bra. Det kommer inte få folk och om man då ska säga så som i USA, den ena upp där, det gäller ju för oss också. De som har haft fel, har ju haft fel. Och de är nog pinsamt medvetna om att de har haft fel. Och, och det gör ju liksom inte någonting bättre av vi börjar dansa på gravarna. Då, då, då är det inte de som här ligger närmast för att vända. De kommer ju inte tycka det verkar vara någon bra idé. Nej, nej. Så är det också. Mm. Det här får man helt enkelt ta rättsligt efteråt. Det fungerar inte annars. Det här med avrätta på, avrätta på Gitmo, det är inte bara dumt på ett sätt, det är på oräkneligt antal sätt. Det är så jävla dumt så det liknar ingenting alltså. Ja. Och som sagt, ja. Och, och man gör det här till någon form av ondska, godhet. Jag vet inte. Ja. Som sagt, ja, vi får väl se. Mm. Men eh, det är inte fel nu alltså att vara lite mer kall alltså. Det är helt säkert. Fredrik Reinfeldt, han är däremot inte särskilt kall just nu, utan han visar upp nya kärleken. Och ja, och det gjorde han under Mello då. Och eh, ja, Anna Nordin 45 alltså. Och hon är Stockholms chef för fastighetsbolaget Vasakronan. Och, och ja, vad konstigt. Alla förfasar sig då över det här. Och ja. Och, och det ena, den största fastigheten är stadens största fastigheter. Det är det tidigare fjärde AP-fondens tidigare bolag det där då. Mm, AP Fastigheter. Mm. Det har jag ju sagt för många gånger och för länge sedan. Att det, de, kommer för, eller, de kommer att få ditt i det här. Det är alldeles säkert. Mm. Deras bolagsjurister, det var inte något bra. Vad hette hon då? Ja. Ja. Hette de där två? Jessica någonting. så var det en annan där. Mm. De var ju lite sådär. Mm. Det la nog någon märke till tror jag. Mm. Faktiskt, det tror jag. Mm. Men den här Annika, där, eller Anna där. Hon kanske tänkte sig att Stridsingens popularitet i fotbollssverige skulle frälsa henne på kuppen i det där. Mm. Jag menar, han verkar vara en riktig jävla olycksfågel alltså, slitsängd kort sagt. Mm. Får man nog säga. Mm. Jag fan vet vad han har hållit på med alltså i det här. Det är ju liksom inte Biden-varning, men mm. det är inte långt från i alla fall. Ja, den här uppe i fastigheter kommer alltså att komma upp i det här. Precis som huset på Lidingö gjorde häromdagen. Det är samma jävla soppa liksom. Och i förlängningen på den soppan finns kungafamiljen och mm, kungens vänner och. Mm. Ja, vad hette den där ser om Sandhamn? Där? Ja. Och var det var någon regeringsformsförändring 74 också. Jag Nej, inte konstigt hur det blir allting. Mm. Ja och Vasakronan. Urban ja. mm. Andersson undrar varför Fredriks livvakt tog, tog liv av sig inne i Alviska palatset. Om det där är konstigt. Ja, men Det var lite märkligt tycker jag också. faktiskt, det är så. Mm. Ja, man vet ju inte riktigt. Omvända världen vet man i alla fall. Eller kanske inte omvända världen, då, utan, världen utan omvända världen skulle det kunna vara. också. Jag trodde det var... Men eh, konstigt. Nu rasar börsen i Japan. Mm. Men hela börsen, i princip 80 procent eller så där, ägs ju av japanska centralbanken för att se till att den inte rasar. Men när resten börjar rasa så blir ju centralbanken tvungen att köpa det där. Men den likviditeten är inte säker att de har löst liggande och då kommer den amerikanska centralbanken att få träda in och återköpa amerikanska statsobligationer. Mm. Annars blir det cirkus. Mm. Och som sagt, det är Krogman som ligger bakom det japanska undret, eller vad man ska säga. Men nu är det ju som omvända världen. Man vänder upp och ner på världen också. Då. Ja, så är det ju som sagt det är omvända världen som gäller i värderingarna och allt sånt här. Det är ju skulder alltså, pengar. Mm. Pengar är skulder. Så det är en lite underfundig text, liksom en rubriksättning. Konstigt, konstigt, konstigt. Ja, och ja, vi får väl se vad det tar vägen helt enkelt. EU-topparna får miljoner i ersättning som de inte vill visa P4 härad Och eh, det här valet, EU som sådan, konstruktionen, vad är det för någonting? Det är en gammal CIA-konstruktion, det bröder allt som ligger bakom det där. Ja. Det var kol och stålet i början där. Mm. Just det. Mm. Ja, det är. är folk intresserade av att rösta i EU-valet? Varför inte? Nej. Och de som är där i EU-topparna får miljoner ersättning. Anders Lindbergs fru till exempel, EU-Åsa. Hon mm. ja. var där en bra stund. va? Gällde det klimat och miljö till och med. Det som visar sig nu var lite sådär halvt tveksamt till sin sakliga grund. Missade hon det eller? hon klippt och skuren som ledarfigur? Den naturliga ledarskapets yttersta potens kanske, men veta alltså. Ja, det är ju svårt att veta jag, naturligtvis. Jag ska inte raljera kring det alltså. Mm. Och i sin nuvarande form och tappning har den där inget existensberättigande. Nej, nej. men den skulle ju kunna användas i alla fall då. då kan man säga. Mm. Men det skulle finansieras hemifrån då. Det skulle vara under öppna transparenta former, givetvis. Och syftet skulle vara att driva respektive länders intressen. Det är ungefär så det sägs vara. Men nu är det ju inte så det är, utan nu pratar man ju om frihandel och det första stora kända var det bottniska handelstvånget. Mm. Och redan där hör man nästan, där står det i alla fall tvångar. För är det fri handel så är det frihandel. Mm. Och så gör man ett avtal för att reglera den fria handeln. Då är det inte särskilt mycket frihandel längre. Då är det någonting begränsat alltså. Och det här, de här språkliga glidningarna, det är ju som sagt inte svenska befolkningens paradgren. Alltså, nej, det är det inte. Och för att samla ihop den breda massan nu så, ja, ja, vill då Demokraterna vill då förbjuda TikTok då och det kommer ju öka den relativa efterfrågan på Facebooks produkter så att säga. Mm. Och, och ja, och Donald Trump, han gnäller ju på det här och, och, och liksom för ja, vad kallar han för? Ja. Mm. Han är ju ingen höjdare där. där. Mm. Och han är ju också beroende av telekominfrastrukturen så det är känt. Ja. Mm. Men mm. man glömde alltså inte när man tog tag i det här med Ericsson. Man glömde inte ABB och man glömde inte Atlas Copco. Man glömde inte någonting. Såklart inte alltså. Och, och att, att det kom dit dithän att. Atlas Copco har naturresursutvinning monopolet på utrustningen överallt. I princip. Det är en sak och att eh, ABB har kraftförsörjning momentet där i 150 länder plus. Alltså. Ja. ja. Och Ericsson har ju vad de har. Liksom så ligger det hos samma part och det missade man då. Det gjorde man inte. Nej, det gjorde man inte. Ja, och, och det här är ju. Ja. Faktiskt eh, rätt så speciellt alltså. Europeisk import av vapen har ökat. Mm med 94 procent och det kanske man ska tänka på nu när drakarna har väckts och björnar har störts och örnar förgiftats. Mm. Ja, det där är lite speciellt. Mm. Ja, och det är Sipri också. Ja, mm. det här beror på ja, Rysslands invasionskrig i Ukraina. Mm. Ja, vi får väl se. Det är oktobervarning så här i mars. Mm. Det är lite speciellt och vi pratar om röd oktobervarning naturligtvis. Mm. USA kom ju på helt lustigt att de måste byta ubåtschefer. På ett par stycken ubåtar. Mm. missilbärande ubåtar alltså. Mm. Kärnstridsspetsar. Mm. Och ja, hur var det där med jakten på Röda oktober? Det var lite samma sak. Var, var inte han ramus där? Ja, Sean Connerys rollfigur. Var inte han rätt så intresserad av att leverera över den där till USA för att det inte skulle finnas en galen falang i som ville ha krig? Nu skulle man kunna säga att det finns en galen falang i Washington som vill ha krig. Liksom tvärtom. Ja. Och dessutom så visade det sig nog att Ryssland då nu är just ja, marincheferna alltså, på gå. Mm. Men de här figurerna kan man ju inte ta i något tidigt skede, för då kommer det ju bara nya figurer, så det går inte. Uh, och Dessutom vet man att motparten vet att man är det här på spår helt enkelt. Det här måste ske sent som bara fan alltså. Mm. Och när det gäller militären så är det inte sådär jättebra med det här med politiserad militär. Det är ju helt självklart. Det är ännu sämre, kanske det absolut sämsta, det är när de slåss för sin lön alltså, soldater. Mm. Det är det bara att bjuda, betyda, bjuda en krona mer då? alltså? Ja. Mm. Det är märkligt att de har sålt sig. Är det av ideologiska skäl? Det här tror jag? Nej, det tror inte jag. Alltså. Mm. Jag är övertygad om... om det här. Nu kan jag inte svära på vad Nikolaj Evmen och är för figur. Alltså så, det vet inte jag alls. Men jag kan livligt föreställa mig att han är inte så förtjust i Donald Trump. Så ska man väl säga. Och skulle så vara fallet, då kan man ju förstå att han tycker att det är rätt så bra om, ja, det kan bli en liten konflikt kanske. Och det kanske inte är så bra för Ryssland. De tycker inte det De behövs någon jävla konflikt. Nej. Ja, utom i svenska dagstidningar, men annars då? Alltså. Ja. Ja, det är speciellt som fan det där alltså. Och Ja, nu kan vi bo oss rika igen för bostadsrättspriserna ökar med 4 alltså och villapriserna med 0,5 0,4 procent, alltså 0,5 Och ja, allt fl att fler affärer går till avslut är ett lovande tecken på att marknaden börjar hämta sig. Ja, och då kan vi alla bara bo och priserna går upp så behöver ingen jobba. Nej. Men det fungerar inte. Nej. Det har att göra med att det är realvärdeförädlingsutvecklingen alltså. som måste möta behoven från räntekostnadstillväxten. Mm. Det går liksom inte att bara trycka papperspengar och inte göra någon man måste äta papperspengar sen eller äter en nollridatorer. Det måste vara något märkligt. Någonstans finns den biologiska människan som organism också som förutsättning, förutsättning i den här ekvationen. Mm. Ja... Det är fantastiskt alltså. Jaha, och det verkar precis som att svensk rekordgaranti ska rädda Amazonas där. Det blir samma beloppet 250 miljoner dollar, alltså 2,6 miljarder kronor och ger sju sydamerikanska länder möjligheten att låna upp till 469 miljoner dollar av amerikanska utvecklingsbanken IDB. Och ja, vår ambition med den här planerade rekordstora svenska garantin är att mobilisera kapital för investeringar till hållbar utveckling i Amazonas, säger den stenhårde Jakob Granit, generaldirektör på Sida, ett hederlighetsorgan för den svenska solidariteten och humanismen. Mm. Mm. Vad kan man säga? Kan det bli mer dråpligt? Jag är inte säker på det faktiskt. Nej, det är jag faktiskt inte. Mm. Ja, ja, det är udda värre. Det får vi tillstå alltså. Och eh, ja, det är fyra år sedan Guldbron dök upp här och Dragon Gate i salu där vid Dalälven. Konstigt. Ja, Jättefint fängelse skulle det kunna bli här. Mm är i alla fall no någonting sånt. Alltså det är ju hotell och det verkar stabilt byggt och så. Alltså. Uh -huh. Nu har det stått bara. Ja, man undrar vad det där är. Och murar finns det mm. ju. Ja, det är ju faktiskt. 2021 stängdes den sista verksamheten. Dragon i salu. Uh -huh. Ja. Man vet ju inte. Kineserna kanske behöver någonting. Mm. Ja. Tänker sig. Ja, stalltips det i alla fall att det blir någon form av knutpunkt i Sundsvall. Det kan vi nog säga. Sveriges mittpunkt liksom sådär. Det tror jag är en bra grej. Mm. Och sen kommer det finnas då på ett antal ställen. Jag tror att Norrköping och Sundsvall verkar ligga pyrt till. Alltså, det verkar ju precis som det är världens röra i båda de städerna som är grundade av Axel Oxenstierna. Mm. Såklart. Mm. Förklart. Ja. Det är inte märkligt så att säga, hur det verkar gå ihop bakåt också. Ja, och mm, det här med valen. Ja. ja, det är ju konstigt hur det kan bli. Mm, så säkra valintegriteten i USA. Det behöver ju inte vi göra, för vi har ju anonyma val så det är ingen som kan se vem som röstar på vad. Nej, inte de som röstar heller efteråt. Nej, det är ju det. Mm. Det är inte dags att höja en röst för det kanske. Dra en lans för det. Ja, man vet ju inte. Kanske inte. Kanske inte alltså. Och Ja, Frankrike skapar en allians av länder som är öppna för att eventuellt skicka västländska trupper till Ukraina. Och är de här länderna med i reguljär trupp då alltså, är de med i Nato? Hur ska man tolka det där då egentligen? Är de med i Nato när de skickar dem där, eller är de inte med i Nato? En del grejer, då är man med i Nato, och inte vilka regler gäller för vilket tillfälle liksom? Är det här glasklart i internationell rätt eller är, är det inte glasklart i internationell rätt tro? Ja, det vet vi ju inte alltså. Det är jättekonstigt. Och ja, väldigt konstigt alltså. Frankrikes utrikesminister Stefan Sejorn eh, var i, i Litauen i fredags där han träffade sina baltiska och ukrainska motsvarigheter för att stödja tanken att utländska trupper så småningom ska kunna hjälpa Ukraina i områden som minröjning. Ja. Och, och samtidigt noterar den franska utrikesministern att man inte kan utesluta att man skickar trupper. Nej. Ja. Mm. Ja. Och. Ian Durgé, han, han har väl igen, eller igen, jag vet inte, Durgé i alla fall. Eh, ja, nu är jag klart för mig. Även i Frankrike verkar man tillsätta politiker efter namn. Alltså det är proprienomen-modellen alltså. Ja, sejour, alltså. Ja. Temporär vistelse. Ja, skolfranskan är bra i alla fall. Ja, men vad fan är det optik eller optik alltså? Är det Tog inom Tyskland den här gången då eller vad är, är? Ja. Jag vet inte. Ja, ja, president Donald Trump var en president för fred och han, ja, krävde respekt i världen och skapade förhållanden för fred under hans presidentskap. Ja, då blev det fred i Mellanöstern och fred i Ukraina och man, vi behöver honom nu till, tillbaka, alltså mer än någonsin. Och tack för inbjudan invitationen är president, alltså säger Viktor Orban. Och, och, ja, Superlativen vet inga gränser helt enkelt. Ja, det är speciellt, får man nog tillstå, i det här i Och ja, Michael Flynn, generalen, där han pratar gärna om det militärindustriella komplexet och bak till Eisenhower och, över John F Kennedy. Hur kunde det här uppstått? Och vi har föreläsningarna, finns på Youtube. De har, ja, två av dem har setts över hundratusen visningar alltså. Och så det är många som har sett de här. Och... Ja, det, är nästan, det är väl nästan fyra stycken med snitt på totalsnittet på de här fyra. är väl hundratusen per stycke, eller där. Ungefär, roughly, give alltså. Ja. Så det är ju en hel del människor som har sett på de här grejerna nu. Mm. Faktiskt. Det är speciellt faktiskt. Och Ukrainas regering är kritisk till påve Franciscus uppmaning om att förhandla med Ryssland för att få slut på kriget. I en intervju som sändes på lördagen sa påven även bland annat att Kiev borde visa modet att hissa den vita flaggan. Vår flagga är gul och blå svenskar och det här är flaggan vi lever och dör och segrar för. Vi kommer aldrig hissa några andra flaggor, säger Ukrainas utrikesminister Dmytro Kuleba på sociala medier enligt AFP. Eh, ja, ukrainsk il eh, ilska mot påven på vår flagga gul och blå. Jag vet inte vad det säger. Mm. Ukrainas sak är vår sak, säger i alla fall de svenska politikerna. Mm. Mm. Det kan man ju säga. Mm. Ja, speciellt alltså. Och, och det här med att... Eh, ja, omvänt igen alltså. Det är en lugn förstå förstås, som syftar till att bekräfta det absurda påståendet att Zelenskyj och den ukrainska ledningen är nazister. I hemlighet. Ja det är omsorgsfullt gjort och kompletteras med en video från en namngiven kvinna. Det är ryssarna som håller på med såna här fulsaker, säger man. Om det vilken tidning det var. Mm. Och Jättekonstigt. Köpekontrakt och grejer. Och det går att skratta åt säga vad får de allt ifrån? Men det vore att missta sig. Alltså World Economic Forum beskriver desinformationen som det största globala hotet just nu, före klimatkrisen till och med. Nobelpristagaren Maria Ressa talar om 2024 då över 4 miljarder människor röstar som året då vi får veta om demokratin överlever eller inte. Mm. Demokrati har ju varit det någonstans då i det här. Mm. Vi får se om det inte kanske blir en släng av någon form av demokrati yttrande i USA. Men jag tror inte annars det är det väl lite svårt kanske med de här poströster och annat. Ja, det kan det nog bli problem med faktiskt. Mm. Ryssland dränker nämligen väst med lögner för att skapa splittring och misstro och främja auktoritära ledare som Donald Trump. Den amerikanska underrättelseanalytikern Todd Levental liknar strategin med en doktor som söker efter sjukdomar. Skillnaden är att uppdraget inte är att bota sjukdomarna utan att förvärra dem. Ja. Om vi inte tror på att Zelensky är nazist eller att Biden stal till sig segern i presidentvalet kanske vi gör det i framtiden. Där det finns sprickor i samhällskroppen ska de förstärkas. Där det finns konflikter, hat och misstro ska de ökas på och det görs framgångsrikt. Ja, för den djupa staten finns inte alltså. Den existerar inte som företeelse eller som någon slags funktion i det här. Det är bara sånt som finns i förvirrade hjärnor som min. Ja, det är så det är alltså. Glasklara sinnen. som Ja, svenska politikers. Mm. Jag undrar varför det finns folk som upplever att de egentligen ser rätt galna ut. De är ju jättekonst jättekonstigt sådär. Ja, det verkar vara en märklig psykologisk disposition på de här sinnena. Ja. De är liksom... Totalt befriade från karisma. Hur fan kommer det sig? Hur kommer det sig? Det kan man fråga sig. Mm. Ja, jättekonstigt alltså. att Time satte i dagarna rubriken Desinformationen sliter isär i USA och jag tänker som så många andra, hur möter vi det? Hur hanterar vi att en stor och mäktig underrättelsetjänst aktivt och metodiskt arbetar för att försvaga och splittra oss med falska fakta? Kanske genom att förstå bättre hur det går till. New York Times listar efter egen kartläggning sju grundregler som de ryska trollfabrikerna arbetar efter. Inte våra egna underrättelsetjänster alltså. Ja, principerna är gamla och används redan av KGB under kalla kriget, men är långt mer effektiva nu med ny AI-teknik. Den första principen är just att identifiera konflikter och göra dem värre. Den andra är att skapa en stor, magnifik lögn som att Zelenskyj är nazist eller att Sverige kidnappar muslimska barn. Och det kan man ju säga, det kan ju vara en viss lögn att det måste vara muslimska barn särskilt då. Men och däremot, å andra sidan vet man ju inte om det har varit några muslimska barn, att man har hållit på med barnhandel och sådär. Det tror jag måste vara jag vet inte om det fanns några till exempel i Chile som var muslimer eller om det fanns några från Sydkorea som var det. vet ju inte jag säkert. Och det vet ju bara de själva om de numera eller kanske redan då var muslimer eller ja, vad de nu var för någonting. Mm. Ja, men i alla fall har det förekommit otillbörlig handel. Det är alldeles säkert. Ja och hur utbredd den är, ja, det får vi vi att utreda, men... Ja, själva det, eller, Tidnappningsgrejen, alltså, den är väl liksom inte den är redan, på något vis. Och det borde väl statsministern, om inte annat, känna till. Så tokigt ute tror jag inte jag är, faktiskt, i den delen. Ja, det tredje. Att blanda lögner med små sanningar för att höja trovärdigheten i den samt att ge specifika och korrekta detaljer om Zelenskys bolag. Den fjärde är också att dölja sin egen medverkan för att kunna hänvisa till en ursprunglig källa, gärna i en västländsk tidning. Den femte är att hitta en nyttig idiot, en känd person eller en opinionsbildare som har egna skäl att tro på uppgiften för en den vidare. Den sjätte är att efteråt förneka all inblandning. Och Den sjunde och viktigaste är att alltid tänka långsiktigt. Om vi inte tror på att Zelenskyj är nazist eller att Biden stal till sig segern i presidentvalet kanske vi gör i framtiden om vi hör det tillräckligt många gånger. Ska man få demokrati att brista sakta inifrån måste man arbeta metodiskt och långsiktigt. Det vet Putin och hans informationssoldater som nu enligt alla tecken höjer trycket inför supervalåret 2024. Att genomskåda lögnerna som planteras i vår väg har blivit en av våra viktigaste frågor och uppgifter. Ja, vad ska man eh, säga? Vilka är det som håller på så här? Vilka är det som bedriver den här indoktrineringen? Mm. Ja, de är pigga på det där med att så att säga peka finger på andra för det man gör själv. Alltså projicera ut. Det, det får man ju säga onekligen alltså. Ja. Och När statsminister Ulf Kristersson i november i fjol besökte turkisk president Erdogan för att försöka fjäska in sig i NATO deltog inte mindre än sex företag från Wallenbergsfären enligt Dagens Industri. Alltså, ja. Att blanda in privata näringsidkare i ett politiskt ödebeslut kan tyckas lite märkligt. Ja, men nu är det ju så att här är det ju de globala företagen som styr regeringen och politiken. Mm. Och då kanske man... Äh, ja, vad, vad kallas det för just det? Styrelsesättet? Ja. Det är liksom någonting med fascism eller jag vet inte. Fasciales kanske? Jag inte. Mm. Fascism kanske? Mm. Eller, det kanske är det. Ja. Särskilt om man har så tydliga ekonomiska intressen. Investor är huvudägare i vapentillverkaren Saab för vilken ett NATO-medlemskap i den här jackpotten alltså. Mm. Och Dessutom är Saabs vapenkonstnär kompatibel med NATO. Så händigt praktiskt alltså. Är inte det konstigt att NATO blev innan Muggsy dessutom fick komma med i NATO? Är inte det speciellt ändå? Jaha. Och, och Eriksson där och den historien bakom Eriksson med, med allting i krigssammanhang och så vidare. det är ju helt äh, jättekonstig alltså. Och, och det här finns alltså i, i LM Ericsson 100 år band eh, två. Produktion under nya villkor alltså. Oh, hur mycket man har hållit på med det här. Mm. Ja, nätverksbaserat försvar. Det där är väl inte det. är ju Rätt, men ändå inte allt. Man byggde faktiskt ett parallellt telenät i det här också under 90-talet. Ja, det är speciellt. Ledsystem T. Mm. Faktiskt. och ja Andra världskriget förde med en kraftig utveckling av teletekniska hjälpmedel, ökade rörlighet och snabbhet hos operativa förband inom alla vapenslag, krävde direkta och tillförlitliga kommunikationssystem. Och genom radarteknikens genombrott fick man nya och bättre möjligheter vid spaning och avståndsmätning. Och ja, under andra världskriget började LM Ericssons egen organisation arbeta med militärteknisk utveckling med bäring på flygområdet. Dels beträffande mätinstrument i flygplan och dels inom radon. Du talar de om. Nu ska vi börja med det där alltså. Ja, ja, visst. Och eh, ja, eller mer som deltog med apparatleveranser till det i Statens uppfinnarnämnd bedrivna arbetet alltså SUN. Ja, med utveckling av ekoradio och ja. Vad ska man säga egentligen? Det med telekom eller telekommunikation, det är ju liksom hela, det är hela grejen idag, alltså det är informationshanteringen. Mm. Och, och det här har bara blivit värre alltså. Och ja, vad ska vi säga? Om det här omfattningen om det här, det är ju liksom. Det är ju helt sinnessjukt alltså. Hur det här har blivit. Och utan att något annat land har protesterat. Ja, hur kan det komma så verkligen? Alltså. Det alla trodde nämligen att vi var neutrala och inte favoriserade någon part eller. Mm. De kanske trodde att vi var under kontroll av någon part och därför inte vågar sig emot. Men det vet man ju inte. Nej, nej, det är ju speciellt alltså. Mm. Ja, vad ska vi säga egentligen? är kanske man ska ta upp också, ett företag bestående av Saab, Ericsson, IBM och Boeing var bland de som bidrog med idéer om hur ett modernt nätverksbaserat försvar skulle kunna konfigureras och utvecklas. Det kan vara värt att nämna också. Och som sagt, det här är. Ja, det är svenskt helt enkelt. Kort och gott alltså. Och djurlivet blomstrar efter Tjernobyl. Och lyckan. Och radioaktiviteten, Nu är det egentligen med det här? Vad visste egentligen Christian Birkeland om det där? Mm. Visste man att det här med SMR kanske inte var så farligt? Om man körde på båtarna bara. Så, ja. Ja, hur fan hade det gått för oljeindustrin annars? Det hade ju varit värdelöst alltså. Ja. Och det... Ja, det var jättebra att alla blev rädda för atomvapnet. Mm. Fast i Sverige var det ju lite grann som med covid, på det viset. De andra var livrädda för atomvapnet. Det här var det inte lika hårt, alltså, utan här byggde man i Farsta istället. Ågesta-reaktorn ja. till exempel. Och så hade vi det där i Grindsjön också, fast det är det mera tyst om. Ja. Det var FOI det. Ja. Tänk vad de har hållit på. Fantastiskt. Jättefantastiskt. Men det här kommer upp nu alltså i en som heter Forskning, en, en publikation som heter Forskning.no, alltså norsk historia. Alltså. Och hur skadade blev alltså djuren? Det där är ju jättekonstigt. Man verkar inte veta om någonting om det där knappt. Lennart, man kan konstatera nu, det verkar inte alls vara så skadligt som jag har hört talas om. Alltså. Nej. Inte på långa, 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 långa vägar. Men det har vi anat å andra sidan. Och sen är det ju det där med det här. Ja, oh, uranet, restprodukterna av de här kärnkraftverken förstås. Alltså. Men att de går att använda igen alltså. Till slut är det ingenting kvar av de här restprodukterna. Nej. det är också konstigt. Mm. Det är väldigt, väldigt märkligt alltså. Mm. Konstigt. Det här med virus, ja. Mm. Eh, eh, ja. Konstigt. Och Jenny Norberg. Stackarn. Det kan inte vara så roligt. Ja. Jenny, Jenny. Världen väntar på ditt svar, ja. Mm. När europeisk och svensk höger nu är med och äter NATO-tårta finns det en smolk och obehaglig ensamhet för hur blev de amerikanska republikanerna och ledande presidentkandidaten så ryska? Ja, stackars nu. Ja, Donald Trump utsatte ju nyligen, som vi har pratat om, Sverigedemokraternas Mattias Karlsson för en chock alltså. Ja, jag trodde inte han menade allvar med att ta USA och NATO eller sluta bry sig om Europas intressen. Så beskrev SDs chefsideolog det för Tobias Nilsson i februari i år. Ja, för många framstod det inte lika mycket som en chock. En gång i tiden kallade Ronald Reagan Sovjetunionen för ondskans imperium och dessförinnan jagades amerikaner som misstänks ha sympatier österut. Om någon kan anklagas för att vara ryssvänlig så var det i alla fall eller var det under lång tid den amerikanska vänstern som också ibland protesterade mot NATO. Men jag vet inte. Men det var ju konstigt. Reagan var inte, Reagan, de var inte... Han inne lite grann på det där med att göra slut på det kalla kriget. Var inte det en sån här springande punkt som gjorde att han åkte på ett litet attentat ganska tidigt i sin presidentverksamhet? Ja, men jag tror det var så i alla fall. Ja. Han var väl 81 till 89 då och hur, hur blir det Jag tror det var så. Ja. Mm. Ja, det där är ju märkligt, eller hur? Väldigt, väldigt märkligt. Ondskans imperium. Ja. ja, nu är det tvärtom. Så hur blev det republikanska partiet så ryssvänligt då? Och vi börjar med det enkla då, så, som, allt som president Biden och demokrater är för, alltså så är republikanerna emot. Det alltså. Det är bara vanlig enkel polaris polarisering alltså. Och, och Biden har alltid varit väldigt mycket för Ukraina. Jag är klart, med sonen i Burisma så är det ju svårt att förstå att det skulle kunna vara på annat sätt överhuvudtaget alltså. Ja... Och, och ja, konstigt. Och, och, och så är ändå, vill han då samarbeta och skydda europeiska allierade. Alltså. Ja, enligt, då är alla republikanerna, synligt alltså enligt dagens politiska logik, mot och vill göra tvärtom. Alltså jaha. Ja, det kan inte vara så roligt att framställa sig som, som att man har den intellektuella höjden eller kapaciteten som hon är tvungen till. här. Det kan man vara lite tråkigt, tycker jag. Stackarn. Ja. Mm. Här kommer hennes favoritämne i alla fall. Den amerikanska europeiska extremhögersromans med Putins version av Ryssland hämtade från början sitt bränsle från värderingsfrågor som förskräckelsen inför kvinnors framsteg eh, och eh, ja, transsexuellas existens och religiösa minoriteters rättigheter, sånt som måste förhindras och stoppas. Ja. Mm. Ja, Jenny, Jenny, världen väntar på ditt svar. Mm. Ja, flera rapporter har beskrivit hur Ryssland uppvaktar den amerikanska högern med den typen av samförstånd redan på 2010-talet. Alltså. Ja. I sin utstuderat barbröstade manlighet åtnjöt Putin en o för blomerad, beundran från den hårdaste versionen av högen i USA och Europa. Han var en stark ledare som stod emot allt från invandrare till förflackning av den egna kulturen som skulle definieras som vit, kristen och isolationistisk. Ja, en populistisk berättelse om skärmen i det gamla samhället där allt var enklare att greppa för de som åldras dåligt i takt med nya generationer och idéer. Ja, Mm, jag vet inte vad man ska säga. Hon känner att hon är på det slutade planet i alla fall. Det tror jag. Mm. Ja. Och, och, och så kom det fortsätter i den där svängen alltså. Och, och ja. Ja, när svensk och europeisk höger nu äter NATO-tårta finns det därför en smolk. Ett smolk. ja av eh, obehaglig ensamhet. Hatet mot dragshowartister och könsneutrala toaletter kan fortfarande delas med många Trump och Putin-anhängare. Men när det gäller sånt som konkret handlar om liv och död, som Ukraina och hotet mot Europa från Ryssland, råder milt sagt en motsättning. Från den republikanska valkampanjen rapportera, rapporteras nu också att budskapet om att krig i Ukraina faktiskt är Natos och USAs fel har börjat leta sig in hos amerikanska väljare som intervjuas. Det är Putins version av varför Ryssland tvingades invadera Ukraina. Mm. Ja. Ja. Ja du Jenny, tvättar man boll all woke skit och propaganda så hittar man hos de flesta freds och frihetsälskande människorna så kallade patriotiska värderingar, det vill säga värderingar som till stor del vilar på sunt förnuft och inte strider mot naturen. Ja, det kan man ju säga som herr Eriksson uttrycker sig. Det får man ändå tillstå faktiskt. Ja. Faktiskt. Och för att vi ska kunna ha möj möjlighet att ge bort den här för, att ja, fasen, jättefantastiska flygmaskinen JAS då så måste det finnas ett uppdrag då. Då har man kommit på att det finns en bomb då så, som man har utvecklat. I, ja, man, ja, man har gjort den styrbar i alla fall, lite mer styrbar. Och den skulle vara utmärkt att eh, använda JAS mot. Rent medialt alltså. <laughs> Ja, ja. Putins skräckdrag, han gör om dumma bomben alltså till, till någonting annat. Det är en dum bomb alltså. Ja. ja, den har utfällbara vingar och kan glidflyga mot sitt mål och skräcker skräck ukrainska soldater. Det är ett helvete med Fabulous 1500, alltså FAB 1500. Ja, ja och rysk stats-tv Var ska vi kärnbomba? Ja. Ah, ja, men det, det måste vara lite billigt också så där alltså. Ja. Ah. Mm. Och hur mycket vi än inbillar oss att vi tror vi vill betala så är det ekonomiska systemet skuldmättat. Och, och dels det, dels det och dels har dagens militära teknologiska utvecklingsklimat gjort att förstörelsekapaciteten den är så stor att allt annat än lågintensiva regionala miliskonflikter, det blir omöjligt alltså i det här. Mm. Det, det är liksom så den hårda militära verkligheten ser liksom lite annorlunda ut i det här. Och, och Napoleon som säger att Ryssland är kraftigt försvagat. Mm, ja, ja, visst så. Ja. Och ja, det, det går ju på så propaganda på hemma och borta, Plan Edward Lukas i eh, svenskan då och, och ja. Nazisterna hade propagandamakare av högsta klass med deras motpart. Storbritannien var snäppet bättre. Och så kommer det här då. Ja, hur man hanterar det här alltså. Och jag vet inte, det här är ju liksom mina filosofiska betraktelser alltså. Trump är en frisk sig i mig i alla fall nu då. Och, och det är klart att eh, man kan ju inte precis säga att Jimmy Åkesson och hans kompisar har strävat efter en upplyst och medveten befolkning. Det kan man inte säga med bästa vilja i världen alltså. Och att han vill bli statsminister. Mm. Ja, sådär alltså. Mm. Ja, det får, ja, vill han bli det så, så, så. Det, det gör ju det att han är inte är särskilt lämplig för det. Liksom, sådär. Det är väl mer att Borde han inte förstå det verkligen? Det är väl bra om någon annan gör det och gör det lika bra eller bättre. Då slipper man ju. Ja. Och de här gripna i Tyresö är alltså IS-anknutna och, och ja, och enligt FOI får Sverige nu hjälpa till med kärnvapenplaneringen och det blir ju jättebra det här alltså. Det mm. blir perfekt. Och vad ska vi säga? Säkerhetschefens drag efter knarkavslöjandet i riksdagen det är alltså att man ska börja med workshops. Alltså man gör ingenting alltså. Man skiter i det. Ja, och det innebär alltså att knarkinnehav i befolkningens ledare i övrigt det skiter man också i då eller? Jag säger inte. Nej, nej. Det är olika rättssystem alltså. Mm. Det är inte så mycket kameror där inne som man skulle kunna se vilka som har varit på toaletten och där och under senaste dygnet få lite avgränsningar. Det finns inget sånt där. Nej, nej jag, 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 jag trodde det i och för sig. Jag har väl haft något att göra med den typen av företag, alltså säkerhetsföretag eh, i någon form av ledande form, ledande befattning till och med. Så där Så är det coffeeshops de menar då? Kanske, ja, nej. nej, jag vet inte. Mm. Det är lite speciellt alltså. Jaha, och eh, på Sörmlands högsommartider alltså. Mm. På bryggan framför Harpsunds berömda eka stod Ulf Kristersson. Ja, och blod med, med Zelenskyj och det var svensk politisk allra heligaste mark dag, när dagen 23. Eh, på bilderna ja, är Ukrainas president lite framåtlutad och ivrig, gestikulerar i en militärgrön t-shirt och Kristersson lyssnar. Någon tur det tog de aldrig. Nej. På pressträffen strax innan, omgivna svenska och ukrainska flaggor, hade Zelenskyj tackat för det militära stödet, men hade eh, än varit tydlig om behoven. Gripen i Sveriges stolthet. En sån stolthet kan delas med Ukraina, sa han. Ulf Kristersson svarade med ett leende. Det är viktigt att vi tar sådana här stora steg framåt. Jag tror att vi kommer att se handling de närmaste veckorna. Jag tror att, verkligen att ja, det kommer att erbjuda någon möjlighet att leverera flygplan sa Zelenskyj. sen dess har det gått sju månader. I torsdags blev vi fullvärdiga medlemmar i NATO. Förhoppningsvis har den tiden utnyttjats väl med övningar och förberedelser och när Sveriges flagga i morgon, idag, alltså måndag, hissas utanför NATOs högkvarter finns inte längre några ursäkter. Vi bör nu skicka vårt allra mest kraftfulla vapen till den viktigaste strid vi stått inför sedan det finska vinterkriget. Det är dags för jag Gripen till Ukraina. När man talar med experter är de överens. Ukraina behöver ett modernt flygvapen för att de ska kunna försvara sitt land effektivt mot Rysslands angrepp och då slå tillbaka de soldater som ockuperar deras land Just nu pågår en omfattande rysk desinformationskampanj om att motstånd mot angripare skulle vara meningslöst. Ibland ser man spår av detta även i svenska medier. Men det finns ingen mer klassisk krigspropaganda, inget är enklare att vinna ett krig, än ett krig då, eh, om motståndaren bara ger sig. Alltså. I broschyren om krisen eller kriget kommer, som skickas ut till alla svenska hushåll, står det därför klassiska orden ”Om Sverige blir angripet av ett annat land kommer vi aldrig att ge upp”. Alla uppgifter om att motståndet ska upphöra är falska. Samma sak gäller för Ukraina. Det ligger i vårt egen intresse att Ryssland besegras, för alternativet är fler krig. Vladimir Putins mål har aldrig varit bra bara, att bara förinta Ukraina. Nej, han vill förinta hela planeten såklart, ja. Han vill återupprätta det i Ryssland som en gång var. Jaha. Eller det vet Anders. Alltså. Eller snarare ett slags mytologiskt Storryssland där han själv valt vilka perioder i historien som ska räknas och vilka folk som ska underkastas där. Jaha. Ukraina kan räknas dit, även Georgien och Moldavien, de baltiska staterna och Finland. Retoriken mot Kreml skiftar. När Putin 17 december 21 ställde ett ultimatum till länderna i väst om en ny säkerhetsordning i Europa ingick även Sverige i en krets av länder som skulle knäfalla inför Moskva. Ja, där gick min gräns. Anders Lindberg alltså. Ja. När han sedan den 24 januari 22 lät över 200 000 man gå över gränsen till Ukraina stod det för mig personligen helt klart att en säkerhetspolis jag växte upp i inte längre fanns. Ja, det kanske aldrig har funnits, Anders. Jag vet inte. Det kanske är så att du har uppfattat allting fel eller är en notorisk lögnhals och en liten äcklig råtta. Man vet ju inte vilka det skulle kunna vara. Jag har aldrig tidigare varit för Nato medlemskap, inte i Aftonbladets ledarsida heller. Nej, 200 år av alliansfrihet har hållits utanför två världskrig som vi arrangerat, den dumma jäveln, och räddat hundratusentals svenskar från krig, men och krig, lidande och förstörelse som vi har åstadkommit på och alla andras bekostnad för att tjäna pengar. Det är vi och vi som skiten alltså, om pärorna. Ja... Ja, himlen mörknade aldrig över vårt land, som historikern Henrik Berggren uttryckte saken. Att överge den politiken är inget jag personligen gjorde för att komma hem, som statsminister Ulf Kristersson uttryckte saken i sitt tal till nationen i torsdags. Jag var redan hemma. Mitt motiv att ändra mig om NATO är istället mycket enkelt. Jag kan inte se hur vi ensamma ska kunna hävda vår suveränitet, vår handlingsfrihet som land och vårt sätt att leva när Ryssland agerar som de gör nu, inte i längden. Nej, men det är ju alltså beroende på om man ser vad Ryssland gör för någonting och anser att det är på det ena eller andra sättet. Men det kan ju vara så att det kan ju finnas incitament till att beskriva saker som Anders Lindberg. Och det kan ju finnas enskilda med intressen i botten på det där. Ja, det är det ju inte. Ja, Det är nog inte så. så. Ja. Men det kan ju göra det, man vet ju inte. Ja. Ja. För hur är det egentligen? Vad hände där? Vad hade det bombats? Så sköt man på Donetsk och Lugansk? Sådär. Hur fan funkar det? Där? Vet Anders det? Ja? Men var det som sköt artilleri? De, mm. de pratar ryska, va? Inte så. Ja. Ja, man kan ha synpunkter på den process vi har gått igenom. Vår tvååriga tystnad inför övergrepp mot kurderna i Turkiet och demokratins förfall i Ungern inget att vara stolt över. Men nu är den perioden historia, hoppas jag. Eh, Anders alltså. Mm, det får vi få se vad det blir med den saken. I den nyutkomna boken En tid för krig, Europas väg mot storkonflikt 39 och 20 2. Historiska medier 24 ställer professor emeritus William Agrell Vladimir Putins Adolf Hitlers geografiska expansionsprojekt bredvid varandra. Eh, det är något halsbrytande tankeövning men förloppen är mer lika än man först kan tro. Samma inre kontroll av propaganda, samma utnyttjande av historiska myter, samma förbehållslösa ljugande utåt. Både Hitler och, och Putin använder sig av överraskning och fräckhet som strategi de har läst sina motståndare skickligt och utnyttjat västs önsketänkande om ovilja till krig. Mm. Men hur kommer det sig egentligen det här Anders, att de här krigen som Ryssland har varit inblandade i alltid har börjat på så vis att det är Ryssland som har blivit utsatta för angrepp? Hur kommer det där sig? Nej, men tror, kanske det, Ja, jag vet ju inte. Kanske inte han Stalin kände till det här med, med svenskarnas roll under andra världskriget. Och han kanske inte ens visste vem mannen var? Nä. och vem donnan var, han var tillsammans. Nej, det tror inte jag visste. Hur fan skulle han kunna veta det? Ja, det är verkligen svårt att förstå. Mm. Ja, man skulle kunna säga så här, hur fan skulle han inte kunna veta det istället? Ja, ja. Och sen vart det på Laris, Det var väl konstigt. Ja. ja, man tror ju fan inte sina... Men i alla fall, det ska spelas det här nu. Och eh, ja, Putin i Georgien i Syrien och vid anslutningen av Krim. Ja, den var det som bjöd in eh, ja, ryssarna till Syrien? Alltså det var Bashar al ja. Det var han som gasbombade sin egen befolkning, var det inte så? Så stod det väl. Hur var de med det där egentligen? Så, det var inte så? Nej. nej, nej. Nej, jag vet inte. Det är klart. Men... Mm. Ja, och Hitler när Renlandet militariserades. Vem var det som stod bakom Hitler? Vem, vilka var först in i Syrien förresten? Telefonbolaget där? Vilka var det? Mm. Var det samma bolagsintressen som ägde aktier i moderbolaget IG Farben där? Mm. Ja, det var de va. Det är de som mutar IS. Det är det de vi pratar om alltså? Samma gäng alltså. De kanske är på båda sidor av konflikten. De kanske... Det ser nästan ut Är det de som äger vapen nu säger Jaha. Det var som fan. Jag hade ingen aning om det alltså. Ja. Och det licenstillverkningar av... Junkerbomber ja. Så var det också ja. Och, och, och fältartilleri från 1919. Ja just så var det ja. Ja, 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 ja. Västmakterna har i alla fall då svarat med att mäkla fred. Efter Krim släpptes Ryssland snart in i värmen och i München 1938 styckades Tjeckoslovakien med Frankrike och Storbritanniens goda minne. och, och Det fanns ingen djup stat i det här överhuvudtaget. Ja. Men han ser ganska bra ut med klaunäsa Anders Lindberg, har jag en känsla av. Det kommer han göra. Ja, med sådana här stora skor också. Ja, och stå på. Ja. Ja, västs obeslutsamhet eh, blir i Willem Agrells beskrivning diktaturens viktigaste tillgång. Vi väntar och hoppas medan de agerar. Våra fiender är maskar. Jag såg dem i München Adolf Hitler till sina generaler. Ja. Gillade Adolf Hitler förresten? Gillade han Ivar krigare. Han gjorde inte det, va? Man kommer styrt. Man hade inga problem med Bank of International Settlements heller. Men det här hade ju Sverige en ägarandel. Var inte det konstigt? Och att den fick vara kvar också. Vad sa Stalin? Handlingarna. Raoul Wallenberg. Uh, utpressning mot de som har samarbetat med nazisterna sedan långt före 1938. Tänka Tänk, Tänka ja, säger. Vad konstigt. Ja. ingen aning. Ja. Ja. Anders, Anders, ja. Mm. Vladimir Putin ser på samma sätt oss som maskar. Vi vågar inte. Han skramlar med kärnvapen och hoppas på valseger för Donald Trump. På att vi ska ge upp så han kan förbereda nästa steg. Sedan i torsdag är vi minato med Men det krig som allt handlar om Ja, ännu inte vunnit. Långt ifrån. Europas säkerhet bygger på att Putin besegras. Precis som den under 30 40-talet hängde på att Nazityskland stoppades. Ja, gripen i Sveriges stolthet, sa Zelensky den där sommardagen på Harpsund. Det är dags att vi delar den med Ukraina. Ja, Anders ja, Limberg sitter och krigshetsar mot Ryssland. <hiering> Men då är det fan med tider alltså. Ja, tajmat och klart in i minsta detalj. Ja, herr Björkholm, det kan man ta med fan säga alltså. Det är ja, och det här är i lördags alltså. Mm. Ja, jag vet inte. Tajmat och klart in i minsta detalj. Ja, det kan man ta med fan säger alltså. Och ja, jag vet inte egentligen om man ska skratta åt det där eller inte, igen, men det är pinsamt. När bi en bild försvann på Andrea Doria, det var ju konstigt och, och ja, jag vet inte. Så jag hade ingen för men jag la upp en ny bild på Andrea Doria, den får vara kvar i alla fall. Och eh, ja, hur den där sjönk egentligen, Andrea Doria där. Och, och det var tystnadsblick på, ah, men alltså. Men Italien, där det var ju en axelmakt det också. Det var ju Mussolini där, tillsatt av Volpi de Moserata. Telefonerna, de var där då när Mussolini tillträdde. Ja. Mm. För en riksdalbank och sätter vår regim och en var Vi var där också då. Eller... Ja, just det, ja. vår regim. Var det av det också? Ja, man vet ju inte helt enkelt. Och sen som sagt, eh... ja. Det här med Sean Connery och Hunt for Red October. Den kommer upp alltså i flödena nu. Ja, han bytte ju. De bytte ju sådana där. Fartygschef mm, på amerikanska atomubåtar, två stycken samtidigt i princip. Mm. Och sen bytte man marinchef på den ryska sidan. Inte det är jävligt konstigt. Ja. Konstigt alltså. Ja, man undrar ju. Det kanske man inte gör, men ja, man kan göra det kanske. Ja, vi ja, vet att den inte har sin mentala fakultet i ordning på biblioteket så att säga. Eh, och, och därför måste det existera någon form av skuggregering, inte sant? Alltså. Och, och, och vi vill veta vem det är som är den här skuggregeringen. Det undrar Candice Owens och, och jag kan svara. Mm, absolut alltså. Ja, <hate> det kan jag. han säger att han inte ska kandidera igen och jag vet inte riktigt när mm. hans presidentskap går ut. så Jag är osäker på hur han menar riktigt där, men jag trodde inte han hade något större behov av att kandidera om jag ska vara ärlig. Men det kanske var fel. Ja, och, och även om det är så så kanske han vill göra något annat i livet än att, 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 att så liksom. Visserligen brinner man väl för det och den uppgiften man håller på med än sådär, ja. Det kan man ju tänka sig att man måste göra, annars kommer man inte vara där liksom. Mm. Och, och det är klart att det, det kan ju vara så att Jimmy har idéer om precis allting när det gäller alltifrån valutafinansiellt system till jag vet inte vad liksom. Men han ger ju inte det liksom intrycket riktigt alltså, utan han ger liksom, liksom någon lirare där som tycker om knätofsar och ja. Akvavit och, och, och smörgåsbord liksom. Det är inget fel på det i och för sig. Sådär, men... Ja, men ungefär dit tycks det sträcka sig liksom. Ja. Och ja, det där är konstigt också med, med ryssarna just nu. De säger liksom att om, om västländska vanföreställningar i medierna där och, tro, och, och om ryssarna ville träffa Zelenskyj så, så skulle de inte kunna göra det ändå alltså. Det där, det, ja, som sagt, det, mm, nivån på det börjar ju bli lite pinsam alltså. Och kommer det amerikanska ledarskapet att hålla? Ja, det vet man ju inte. Riktigt sådär. Ja. Trump har berövat republikanerna en framtid och demokraterna sitter nu hopplöst fast i det ja, förflutna. Mm. Och partier är väl en broms för att man liksom filtrerar bort väljarnas syn på det där. Alltså, det är, partierna har ju sina egna rekryteringssystem, liksom nomineringar och så vidare. Mm. Men det har ju inte väljarna med att göra. Så där sitter det ju ett filter. Det Verkar det är riktigt lämpligt? Nej, det är jag inte säker på faktiskt. Ja, det är jag inte så säker på. Mm. Och... Ja, det här är ju en, en sån här omvändare igen då, Så, som en viktig faktor när man ser på USAs historia förstår våldets stora roll i amerikansk politik. Detta synliggjordes sedan i de våldsamma attackerna, den de våldsamma attacken mot kongressbyggnaden i Washington DC den 6 januari 21. Då. Om Donald Trump kommer att ställa sig inför rätta för sin roll då är oklart. Högsta domstolen kommer senare i vår att pröva frågan om en sittande president kan åtalas och vad det betyder då om man kan åtalas för det där eller inte. Och, och överlag så kan man ju säga så här det som han kommer att drabbas av kommer att drabba andra. Mm. Och, och, och om det bara läggs ner så fine, liksom. ja Men det är i alla fall hela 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 grejen med det här nu och eh, ja, vår del av världen är en betydligt mer otrygg plats utan ett fungerande amerikanskt ledarskap säger man från Svenska Dagbladets sida. Och jag vet inte liksom eh, Ja, den djupa staten finns eller så finns den inte helt enkelt. Och det, det kan man väl konstatera att där är, är det fortfarande ganska tungt alltså. Mm. Och, och det kanske är så att folk behöver liksom mer tid för det här. Men man, samtidigt så när jag vet vad annat som alltså. Så där alltså. Ja, fler kärnvapen i Europa blir det jättebra eller? Ja. och oklassade e-postkonton på flera amerikanska myndigheter. Ja, och, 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 du är ett hackade helt enkelt. Mm. Och Carl-Henrik Svanberg kommer och tar rygg på det här med shamanen då. Och ja, Shamanen sa så här då i Dagens Nyheter i en stor artikel i lördags. Alltså, kommer du att företräda Kubanon om du kommer in i kongresserna, Q är över, han vet att det är inte är Q och Anon är någon kombination, utan det är två olika saker möjligen. Q är över med operationer med stor framgång. 30 40 miljoner människor i USA är idag medvetna om den här moderna slavhandeln. Jeffrey Epstein är död. Grupppsykologin har skiftat. Chansley, som man heter, då, betraktar avslöjandet om Erikssons misstänkta mutaffär med E som en del av uppklarandet. Eriksson ägs av Wallenberg och har tvingats betala miljarder i en juridisk uppgörelse med USAs justitiedepartement. Det är fakta. Nästa steg i schamanens led är mer fantastiskt. Ja, genom Eriksson, eller är det fantastiskt eller ja, det är fantastiskt dumt att det kan vara så. Genom Ericsson äger Wallenbergarna telekommunikation över hela världen, säger han. Hur kommer det sig då att digital barnpornografi får färdas genom deras hårdvara? Vet Wallenbergarna om det här? Jag vet inte. Men eh, skulle en sån mäktig familj som Wallenberg kunna stoppa det med ett enda telefonsamtal? Utan tvekan ja. Och där sitter alltså då Carl Henrik Svanberg, alltså och, och skroderar om att vi anslaget slaget om telekominfrastrukturen. Men vi förlorar liksom marknaden på, på, på det här med och plattformarna. Men det spelar ju liksom ingen roll. Men, men det får, får ju folk räkna ut själva. De måste betala licens till Ericsson liksom för att kunna vara där. Annars fungerar det inte hårdvaran helt enkelt. Nej. Så där. Ja. Kristoffer mm. Ahlström skrev en i Dagens Nyheter om det här med eh, nakenhet, manlig nakenhet då, till exempel. Det här med att man spelar hockey ihop och det var liksom en duscha allihopa och, och ja, styrkelyftklubben liksom tränar på samma tider, duschar allihopa och, och så vidare och så vidare. Och, och det, här, det här har blivit helt konstigt nu. Alltså. Det, där har liksom, ja, det har fjollificerats något så ända in i helvete alltså. Ja, jättekonstigt. Ja. Det är konstigt alltså. Ja. Det är ja, det har blivit något helt udda. Det är något som inte, jag vet inte. Och som sagt, shamanen som fälldes i stormningen för Kapitolium. Nu vill han bli politiker. Det är en lång artikel alltså. Mm. Och you can't love your country only when you win, sa underlivsporslinet i State of the Union 2024. Mm. Ja, konstigt. Faktiskt. Mm. Ja. Lite speciella tider faktiskt. Det är många, många, många. Som mår riktigt dåligt nu och jag vet inte vad jag ska säga nu i det här alltså. kan redogöra för fredssamtal till exempel. Uh, fred mellan Ryssland och Ukraina. Mm. Satsningen i Torsboda kan förbjudas. Sundsvall. Uh. Mm. Donald Trump, ja. Yeah. Mm. Joe Biden. CIC. Ja. Det går bra på tyska börsen för Bayer. Ja. Nej, jag kan bara konstatera att det är speciellt. Zelenskyj alltså, träffade Erdogan i Istanbul. Han är tacksam för Turkiet för det pålitliga stödet i Ukraina. Och... Mm. Ja, och bilden är tagen 2016. Mm. Ja, konstigt. Mm. Och Norrköping, ja, företaget får inte bygga sin Fabrik vid Marviken. Jättekonstigt. Undrar vad de ska göra där egentligen? Hur det går upp raid där? Det är också något konstigt. Det är något konstigt med hela kommunstyrelsen. Den verkar ju kunna sitta lite dåligt till. Det är någon handläggning av Reidars ärenden och är så som verkar... Ja, jag vet inte hur det här kan gå alltså. Ja. Märkligt. Brandslott och herr och säten och kojor också. Ja, så där. Ja. ja, jag vet inte. Märkligt i alla fall. Mm. Och det här med finnarna och deras flygvapen. Ja, jag vet inte. Spelar det någon roll eller? Det kanske det gör. Ja, kära vänner. Det är allt bra speciella tider nu och att den här veckan skulle bli mer innehållsrik än föregående. Mm. Det kan man nog se som ett understatement alltså. Nu lär det ta ännu mer fart. Även om det verkar otroligt. Mm. Och jag kan väl bara säga att jag är djupt tacksam över att få göra det här tillsammans med er och att jag tycker att ni är fantastiska. Och med det sagt så önskar jag er en trevlig måndagskväll och så hörs vi Senast på onsdag. Trevlig kväll.